Den 28-årige ryske helikopterpiloten Maxim Kusminov, som stal sin helikopter och flydde Ryssland och Putins krig, har hittats död i Spanien. I en intervju som gjordes av ukrainska myndigheter sa Kusminov: "Jag kontaktade representanter från den ukrainska underrättelsetjänsten, förklarade min situation och de garanterade mig säkerhet, nya dokument och en belöning." Kusminovs flykt uppskattades inte i Ryssland och han stämplades som förrädare. Den ukrainska underrättelsetjänstens talesman Andrei Yusov har bekräftat för nyhetsbyrån RBC Ukraine att pilotens kropp hittats i ett parkeringsgarage i Spanien och att hans kropp var full av kulor.